Det är ju migration och kriminalitet, helt självklart. Därför att om inte samhället fungerar så kommer ingenting annat att fungera. Men energifrågan är också väldigt, väldigt viktig. Och att Sverige får vara självständigt. Att inte vi är en del av en globalistisk plan, utan att vi är en nation som håller ihop. Expressen har blivit maktens lakejer. Det är en elitistisk produkt som för länge sedan lämnat sitt uppdrag som folkets representant och tjänare, så att tyvärr. Nej, jättetöntigt. Bort med den. Därför att kulturen är en av de viktigaste kärlen i ett samhälle. Det är genom kulturen som vi får uttrycka oss, och det är också kulturen som skapar en känsla av gemenskap och där vi får mötas som en ventil över det som egentligen pågår, kan man säga. Och därför är kulturen extremt viktig. Besökaren har massor att se fram emot på Svenska Bok- och Mediemässan som går av stapeln den 20 augusti. Det är möten med kända profiler, det är intressanta debatter, det är möjlighet att nätverka med varandra. Det ska man aldrig underskatta, att människor får mötas i verkligheten. Du ska boka biljett till Svenska Bok- och Mediemässan därför att det här är en ypperlig möjlighet att få vara med i den fria idé- och debattvärlden som inte är förstörd av Vogue-brigaden och fake-feminismen och vänsterextremismen. Utan här är det fritt, det är högt i tak, det är yttrandefrihet på riktigt. Det är kultur, det är människor som är modiga och som har gått före trots att de har blivit motarbetade och smutskastade av etablissemanget. I den svenska författarsfären är det väldigt, väldigt ont om äkta yttrandefrihet, upplever jag det som. Många är bekväma, de är rädda för att mista sina bokkontrakt som är lukrativa givetvis, och därför så vågar de inte heller ta ställning. Även om jag vet att det mellan skål och vägg sägs precis det som vi uttrycker på Svenska Bok- och Mediemässan. Jag brinner mest för kvinnor och barn, för jag anser att de är samhällets framtid. De samhällen där kvinnor far illa, där far även barnen illa. Och för mig så är naturligtvis kvinnorna någonting som står mig varmt, eller som ligger mig varmt om hjärtat. Jag tror att Socialdemokraterna vinner. Jag tror att de kommer sitta kvar vid makten, och på ett sätt så tycker jag att det är rätt åt dem, därför att de ska få ta ansvar för den skit som de har skapat i Sverige. Ja, jag önskar ju att alla ska få uttrycka sig som de önskar. Jag önskar att det skulle bli mycket högre i tak i Sverige vad gäller debattklimatet. Jag önskar att det skulle vara mycket mer inkluderande, och jag önskar också att man slutade gå på de här falska narrativen där man hela tiden förflyttar fokus från kärnfrågorna. Jag önskar att det fanns en modig journalistkår som ställde politikerna till svars och som inte lät dem komma undan. För som det är nu så kommer politikerna undan hela tiden.